Då är vi tillbaka. Hoppas ni är ute och rörde på er. Än så länge så har vi ju bara en vy. För vi använder just av mount bland annat. Så vi bara visar den vyn. Vi kan inte byta till något annat. Så det ska vi kolla på nu. Vi ska använda oss av Mifrils routing-system. Route som ni är vana vid att jobba ifrån databaskursen, vill jag säga. Så, med på detta då ska vi kunna byta vyer. Så istället för m.mount kör vi m.route. Jag ska stänga dörren så det inte låter massa. m.route. Här, som jag är på väg att göra första andra videon, ska jag göra slash, alltså utgångsläget, vilken router vi börjar på. Jag har till och med fel ställe. Jag får återvända document body först. Här ska jag göra det. Så. Så då säger vi börja på routern slash och visa den i document body. Sista argumentet ska vara ett objekt som ska innehålla alla routes och vilken vy den ska kopplas till. Så här säger vi bara att visa index slash routen. Och sen här i behöver vi då säga att slash routen ska gå till list. Och om vi vill ha fler routes så lägger vi till de här. Test, lika med testby och så vidare. Men vi börjar med detta och så ska vi se att det fungerar. Så visa slash routen och i slash visar vi listbyn. Så vi bygger om. Och vi laddar om. Och det fungerade som det ska. Bra. Så då kan vi gå vidare till att lägga till en till route. Vi ska skapa en ny vy som är till för att skapa nya inleveranser. Så därför tycker jag den går till slash view. Och här kör vi form ska den byn heta. Vi ska göra ett formulär där man då kan skriva in vad vi ska få in mer utav. Vi får ju importera den också. Så vi kör import form. Form. From. Form.js. Sådär. Då går vi till views. Och så skapar vi form.js. Och så importerar vi Mifril. Form Mifril. Och så skapar vi en ny komponent som det heter. Var form är lika med export form default. Och så skapar vi vår view-funktion. Så det är något mer jag har glömt. Nej, inte för tillfället. Vi ska returnera virtual nodes. Så vi gör return. M. Main.container. Kör samma igen. Så vet vi att den här kommer att innehålla flera saker, även om vi inte har det än. Och här kör vi en M, H1 och så ny inleverans. Sådär. Main container som innehåller en H1. Och så börjar vi med att kolla så att detta fungerar. Bygger om. Och vi laddar om. Nu har vi ju inget sätt att gå till den. Så vi får lägga till. Och jag vet inte, det har någonting med, jag använder inte XAMPP som server för att köra mina webbsidor. Vilket jag antar att de flesta av er gör. Så då borde ni ha slash hashtag utropstecken här uppe. Vilket jag inte har.
Och det betyder att vi använder oss av Mifrils egna routingsystem, så utan så kallad hashbang kallas det. Så här borde det se ut för er. Och om det inte gör det, lägg till det, precis som jag gör det nu. För det ska vara så. Och om vi då vill gå till vår new, så lägger vi till det därefter, slash new. Och då kommer vi till ny inleverans. Vi kan se vad koden att vi har det. Så vi ska ha slash, hashtag, utropstecken, slash, och sen new. Och om vi tar väck new, så kommer vi då tillbaka till denna. Så vi lägger till en knapp här så vi kan ta oss till vårt formulär. Då ska vi till list och sen lägger vi den här emellan. Och då gör vi en A. Och så vet vi sen tidigare kursmoment att vi har en klass som heter button. Eller i alla fall i CSS-koden jag kopierade från SAS Examples. Här vill vi att det ska hända något när vi trycker på den, så då behöver vi göra event-hantera, så du kollar hur det ser ut. Så nu behöver vi skicka med ett sånt här attributsobjekt, config-objekt, vad man nu vill kalla det. Och sen sista kommer då vad vi vill ha för värde, så ny inleverans vill vi att det ska stå på den. Och sen så behöver vi ett kommatecken på slutet. Så här inne, hur skapar vi en click action. Vi gör en href. Så var ska vi gå när vi klickar på den? Och då ska vi se. Ni borde inte behöva ha slash hashtag utropstecken. Ni borde bara behöva ha det här. Men som sagt, i och med att min webbserver inte leker så snällt, så måste jag ha med denna delen för att det ska funka. Jag vet inte varför det är så. Men ni ska bara som sagt behöva ha det. Men en HRF och en A, det gör ju en ny omladdning. Så då kommer ni ladda om sidan, en ny request. Vilket vi inte vill, för att Mifril är en SPA-ramverk. Vi jobbar med SPA-applikationer. Så då behöver vi ändra dens beteende. Vi behöver ändra hur den fungerar. Så då gör vi det genom att skapa ett onCreate livscykelfunktion. Som säger att när den här knappen skapas, då vill vi att den ska anropa funktionen m.route.link. Vilket gör att istället för att när vi klickar på knappen så kommer vi att nytt request ladda om sidan. Så kommer den länkas med Mifrils routing-system, så då kommer den på något sätt att ta och skicka detta till routesystemet, så den kommer att gå till den här istället. Då för att undvika att vi gör en meet request, en omladdning. Så, vi laddar om. Nej, vi bygger om. Och vi laddar om. Och då fick vi en knapp. Och då ser vi att vi gick till new. Men då kan man till och med gå bakåt och framåt. Jag kan det i alla fall. Utan att vi faktiskt ladda om sidan. I och med att vi har använt oss av spa. Så. Då ska vi kolla på hur man gör ett formulär. Så vi kan lägga till saker. Så då går vi till forms. Så har vi redan förberett att vi har en lista här. För jag visste ju att vi skulle lägga till fler saker. Så gör vi en M. Och vi har ett form. Igen då, när man submittar ett formulär, så gör den ju ett nytt request och skickar ett post request till servern som kör det. Men i och med att vi är en spa-applikation så vill vi inte det. Utan här vill vi då ändra beteendet. Så vi kör igen en sån där. Eller ja. Det kommer lite mer så vi gör så. Och här så kör vi on submit vid ett event. Det gör vi. Och
Function, framåt där, ja. Tillbaka till event. Så när man gör submit, då vill vi inte ha utgångs, då vill vi inte ha default-beteendet, för det är inte en request. Så då gör vi event, sätter på event default. Så stoppa default-beteendet, och den kommer göra ett request. Utan istället så vill vi ha en egen funktion i vår modell som kommer göra requestet. Så här kör vi deliveries.save, döper vi den till. Så här inne behöver vi importera deliveries från i vyn. Så går vi till models/deliveries. Yes. Och här inne så behöver vi då skapa en save-funktion. Så. Så här. Så då. När man gör submit på formuläret, gör inte ett request, utan anropar save-funktionen istället, så kommer den göra det. Och nu det blir massa krångligt här med alla sådana här. Jag fick problem sist vi gjorde detta. Så nu ska vi se. Denna tillhör vårt event som ligger inuti denna. Så här efter. Kan vi lägga till fler saker. Både då. Ja. Så här. Inne i vårt formulär. Så vill vi då lägga till inputs. Och labels. Så då börjar vi med en label. Label.input. Är det? Label. En klass som finns. Emil han går igenom det i övningen för att göra formulär för mobilhemsidan. Och då finns den klassen som jag label i alla fall. Jag tänker inte göra så det fungerar. Så jag tänker inte lägga till inputs för alla dessa. Det finner jag själva sen. Men vi tar en bara för att visa. Så vi tar amount. Så vi kommer skicka med antal. Här. I ni kommer vi behöva här. I ert formulär så ska ni ha ett select element för att välja en produkt där man vill skicka in. Så man behöver inte kunna alla ID utan till, utan ni kommer då behöva ha en, ni ska göra en, lättast för att göra en modell för produkter som hämtar alla produkter. Och sen använder ni dem för att fylla en select, någon dropdown som man då kan välja därifrån vilken man ska ha. Men det visas i övningen för formulären om jag har en sån select i Mifril, så det kan ni kolla på där. Så här gör vi bara en vanlig input för antalet. Så efter vår label så kommer det en input och den kan vi sätta en type på. Type är lika med, vad är det, integer? Number. Och så sätter vi klassen input på det. Det är någon så här CSS-syntax på dem. Väldigt smidigt. Och här så tänker vi att för att vi hade så kommer målet också typ att, eller gjorde vi kanske inte. Vi gör så att när man skriver någonting i inputfältet så uppdaterar vi ett objekt i deliveries här. Så under tiden när man skriver in saker i formuläret så uppdaterar vi ett objekt här. Och sen när man klickar på save, då tar vi, eller om man då klickar submit, då tar vi det uppbyggda objektet här och skickar. Så här skapar vi current delivery som ett objekt. Och då kan vi här göra ett sånt där attributobjekt. Och så gör vi on
input vill jag säga att det är. Funktion. Så är det ett event vi tar emot. Och här kan vi då göra delivery. Deliveries.currentDelivery.amount är lika med event.target.value. Både bra. Jag kan också lägga till en logkonsol. Event.target.value. Så varje gång vi skriver någonting i inputfältet så kommer den här funktionen ändå upp. Alltså vi skriver ut värdet som har skrivits in och lägger till det i amount i delivery-objektet. Så vårt simpla formulär så har vi den och det är den. Så efter denna båda det var vill vi ha en submit-knapp. Input type lika med submit. Spara. Och sen ska vi även ha value. Så ett input för submit som får värdet spara och ska vara av klassen button. Och sen så ska du då spara på den. Så. Jag förstår om det är rörigt väldigt mycket så här. Det är väl både nackdelning och förtjusningen med detta ramverket tycker jag i alla fall. Är att man kan göra på detta sättet. Det är väldigt simpelt att bygga upp någonting så här. Men sen samtidigt blir det väldigt rörigt med alla brackets, småsvingar, parenteser. Men sen när jag liksom så här, okej, det stänger den här input-funktionen. Denna stänger vårt attributkonfig, vilket betyder att det här emellan vi sätter ett värde till exempel. Och sen är det detta som stänger vår virtuella nod. Okej, så vi har någonting efteråt och vi kommer att tecken här och lägga till en ny virtuell nod. Så det blir snabbt rörigt. Men samtidigt är det väldigt simpelt. Det funkar bra när man kommer ihåg att räkna parenteserna. Jobbigt ibland när man inte har gjort det och så har man skrivit väldigt mycket kod på en gång utan att testa det. Så då blir det väldigt många parenteser. Okej, var är jag någonstans? Så det är väl en bra lärdom att ladda om det ofta för att se att den jag har funkar så att ni slipper sitta och räkna allt för många parenteser sen. Här inne med en log deliveries current delivery. Så ser vi den ut när man gör save. Jag brukar ju köra med npm run watch i vanliga fall. Men nu gör jag start bara för att ni ska vara med på när jag laddar om saker och sådär. Men annars föredrar jag watch så att man slipper gå in och ladda om hela tiden. Vi laddar om. Hosh, inga fel. Det gillar vi. Konsolen kan vi göra. Så ett antal. Vi kan till och med öka så här. Och då ser vi ju att det är ju vårt här on input event. Skriver vi ut den. Måste uppdatera den även då current delivery ska den göra. Så då står det 3234 nya. Sådana ska vi, någonting ska vi få. Så klickar spara. Så laddas sidan inte om. För vi gör ju här uppe, on submit event prevent default. Men vi skriver ut vad som finns i current delivery-objektet. Och för tillfället så har vi bara en amount där. Men då är tanken att det här ska vara flera formulär som ni då har, som man då har fyllt i. Så alla, du ska ha produkt-ID, du ska ha ett namn. Eller namn behövde man i och för sig inte. Vi ska ha produkt-ID, amount, delivery date och en API-nyckel. Ska vi ha dem. Och sen när man klickar spara så ska ju då alla de värdena finnas i detta objektet. Så här inne i er save kan ni då göra ett mRequest post på hela det objektet. Typ. Och ni ska ju också, när man väl har gjort det, så om ni har ett mRequest här, och sen får ni ha en den på när den är klar, då behöver ni ju faktiskt gå in och uppdatera produkten, så att den produkten får så många nya
saker också. Så att den här mutter M10, den får 10 nya muttrar när man har gjort delivering. Det ska ni också göra. Så dagens tips efter detta är att skapa en ny modell för produkter. För ni kommer behöva hämta produkter och ni kommer behöva uppdatera produkter. Då när man har gjort en delivery. Ni ska göra select i formuläret här. Och det finns ju då i här, övning. Inte den övningen, men i mobilanpassat formulär. Här finns styling av formulär Mifril. Men här visar hur man gör en select input. Och något mer jag skulle tipsa om? Nej, det var det inte. Förstår det mycket. Helt nytt ramverk. En sak i taget. Lugnt och försiktigt. Djup andetag. Gör en liten sak. Testa. Jobba igenom denna övningen och denna övningen. För alla, inte alla saker jag tagit upp då. Kolla på det. Just det, en sak till var det. I den övningen så går vi igenom layout också. Så som vi gör nu, som vi kollar på våra två vyer. Vi har ju list och forms. De båda börjar ju likadant med main container och en H1. Ja, vilket är en H1. Så som vi gör nu i vår route så behöver vi ju hela tiden skapa om vår vy från början. Men om vi gör en layout så fungerar det lite som vi har MLPOP, att vi har en grundstruktur och sen så ändrar vi bara ut sakerna i mitten. Så till exempel i layout-filen så skapar vi navbar och sen så stoppar vi in och sen så ritar vi upp vyerna i layouten istället. Så vi får ett tema, ett grundskal och sen så ändrar vi ut innehållet i det istället för att rita upp allting från början i varenda vy. Så bara byter jag ut innehållet i layouten mot vyerna. Så kolla på det med, det blir en bättre struktur. Det var allt jag hade att säga. Jag hoppas videorna blir bra och att det blir bra uppdelat. Det blir väldigt långt. Den här videon blir 22 minuter, förra 18 minuter och andra 18 också tror jag typ. Så det blir en lång genomgång, men det var ju samtidigt mycket som skulle gås igenom. Jag hoppas det blir bra ändå. Lycka till med kursmomentet. Hej då, tack för mig.